Okej, okay, den har sett mig. Ja. Det är så snyggt. Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video med min broder Skäggfobi. Hallå. Vad är det vi spelar idag, Skäggfobi? Idag spelar vi Generation Zero. De släpptes i princip för en halvtimme 46 sedan. Minuter sedan. 46 minuter sedan. Ja. Yes. Och det här är ett spel som man slåss mot robotar i. Och det utspelar sig dessutom i Sverige. Vad jag har fattat så har robotar tagit över. Vi ungdomar har varit och kampat på en ö. Vi kommer tillbaka, robotar har tagit över och vi ska slå tillbaka. Vi ska försöka överleva mot robotarna då, ja. Ja. Oh. En cykel. En cykel. Jag ber om ursäkt om det är ruskigt mörkt, ser jag. Ja. När jag kollar på Streamlabs. Okej, okay, kolla. Loot. Fan. Det blinkar här inne. Ja, i hela huset och där borta står det polisbilarna. Hold E to take. Search the police car for ammo. Ah, det är blod här. Jag letar efter vapen och loot och grejer. Det här är en pistol. Jag vill med ha. In i vardagsrummet. Ja, frågan är om man kan hitta samma. Ja, det kan man då. Okej, kikare. Use I to access your inventory inside it. Equipment slot. Kikare kan vi lägga in. Det behöver man inte göra med vapen. Nej, det känns inte som det. Vad är det? Flashlight? Flashlight? Fast jag hade inte den i inventory. F. Ja, där var flashlight. Taket. Rädd jag vart för polisbilen. Ja, det blinkar som fan. First aid kit. Nice. Mm-hmm. Och adrenaline shot och binoc. Jajamän, och en Müller PP semi-automatic gun. Hittar du det då? In i vardagsrummet. Jag har ingen ammo till den. Du, är det så att du inte hittar samma, eller? Jag vet inte, jag har inte kommit dit än. Du är för snabb. Men jag är ju här i samma hus. Nej. Under dig. Mm. Här ligger en död robot. Okej, så den var här nere då, eller? Oh, här. Ja, här inne. Det är jag här. Ja, där. Här låg den. Nej. Jo. En automatic. Någonting? Ja, semi-automatic Müller. Du håller ju i en pistol. Jaha, det är den som är Müller. Jag trodde semi-automatic. Jag tänkte SMG, att det var något sånt du hade hittat. Men jag har inga ammo. Har du ammo? Nej, nej, polisbilen skulle vi leta ammo i. Mm. Den är rätt nära. Här är något. Du puttar på mig. Där var ammo. Ja. Vi säljer glass, kolla. Kul. Postlåda. Men till och med står måndag till fredag 18.00. Söndagar, helgdagar 13.00. Nej, ja, vi får komma tillbaka då. Här ser man vad det är. Eller hur? Vänder nu. Varsava-pakten, försvaret, järnridån kollapsar. Just det utspelar sig på 80-talet det här också. Ja, just det. Sägas. Kan man öppna? Oh, jäklar vad stor man var jämfört med bilen här. Man kan öppna baklucka och allt möjligt. Men jag undrar om det är några... Vad heter det? Några quest eller så som vi ska göra? Hur får man fram det då? Jag tror att vi ska springa till polisbilen och hitta ammo i alla fall. I'm on me. Här ligger det. Work. En död robot. Fan vad större än att man kan putta på, va? Ja. Small fuel cell och EMP cell. Oh, nice. Alltså jag har 157 bullet nu till den här. Jäklar. En ny mössa. Nya byxor. Mm. Oj, sorry. Stängde dörren.
Hur fick du tag i den där? Jag kan inte nå den där väskan. Kan du inte? Nej, där! Om man öppnar... Man kommer få skill points och grejer sen med. Ooh, vart? Så man kommer få i, om du trycker där, och så finns det skill högst upp. Ja, där! Och så har jag fireworks. Och så har man mappen också. Björkenäskogen, Iboholmen, Salthamn, Södra Salthamn. Nej, vad grymt! Kaseberg, Kollerud. Karta. Jättestor karta alltså. Kolla här, det vita vi är, det måste ju vara första questområdet. Mm, jag antar det. Det är ju svinstort ju. Fällberg, vad stor kartan är. Emotes har man också. Tutorial. Stats finns. Du har emotes. Team play stats combat or right? Emergency flare ska vi inte ha. Firework. Vad hade man sin garderob då? Man, jag fick ju upp massa nya byxor. Kolla på mig! Hur gjorde du den? Se. Ta massa emotes. Nej, jag har robot. Ja, vi har ju på kar- eller uppe i hudden. Har vi. We have alerted an enemy! Ja, oh, nu. No. Oh! Där! Och rätt fram, ja, det var nog jag. Oh, jäklar vad den var snabb. Jäklar vad högt det var. Och jättehögt. Ja. Det var bara en. Hoppas det. One combat, yay! Uppe här vid kompassen så har vi ju hus på kartan. Ska vi springa något sånt? Frågan är om det är de vi var vid eller? Det kan det ha varit. För det står follow the road to a safe house. What? Vad såg du det liksom? Okej, okay, P kan vi gå på. Log. Tutorial. Dalahästar kan man hitta. Och trädgårdstomtar. Nej, vad härligt. Fantastiskt. Okej, okay, follow the road to look for a safe place. Some sort of civilization. Okej, okay, vi ska nog inte dit vi gick nu. Utan vi ska bort dit där vi hittade roboten. I'm coming! Ja. Ja, man ska smyga och hålla på. Det ligger ett hus ner till vänster här nere. Mm, såg det. Jag tänker att man smyger och man ser folk, eller robotar. Ja. Jag har kikare. Hur fasen får jag upp vapnet igen då? Men... Sidearm. Ja. Typ femman eller sexan eller något tryckte jag på så fick jag upp den. Ah. Ja, jag har inte bindat den till något. Det är det. Men det borde man ju inte behöva, tycker jag. Nej. Nu hamnade annat på sidearm. Det här var ju inte mycket. En traktor. Oh, kan man köra traktorn? Vad är det här? En gammal Volvo BM. Det är fina Valmet. Grejer. Nej, mer skott. Ja. Fin. Oh, det är en väska här inne också. Det hörde jag mycket om när... Fireworks och grejer. Det hörde jag mycket om när de hade alfan på det här. Att man får alldeles för mycket ammo överallt. Jaha. Aldrig slut. Backwards. Nej, typ. Varför kunde du hoppa över stängslet? Mm, det kunde jag. Nej, inte jag. Det är för dåligt för att hoppa. Jag drar upp till vägen här. Det är robot här framme nu. Oh. Två stycken. Släck lampan! Hej då, förlåt. Du ser dem längst fram på vägen då. Ja. Vi ska se. Vad kör vi för taktik här nu då? Vi tar en bas in bara. Panga på eller? Kolla på det här. Det är tre stycken eller? De bryr sig inte. Jag kan inte ens reagera. Alltså.
coolt det här var. Ja, det var skitsnyggt. Tyckte du på i eller? Ja, jag hade bindat den till sexan. Jag tror att de... Ja, men du, undrar om de blir blind utav de här. Det är det som är. Jag skjuter en. Så. Ser inte vad den andra är riktigt. Nej. Oh, där är han. Snyggt. En till upp till höger, va? Ja. Han kommer springa den. Oh. De droppar massa ammo också. Men det är personal loot, va? Att båda kan köra allt jag tror att, ja, vi kan ta det båda två. Mm. Okej, bra. Då vet vi att fyrverkerierna är bra. Ja, ja det här är folk. Blinda. Folk är vet folk. I tusen. Vad ser du då? Det här är en bil. Ja, det är en bil som har vält. Jep, jep, jep. Let's go! Jep. Och en död robot. Find the hunter's house called Björknäs. Mm. World mission. Go to the mission log and read the details. Retur track kunde man göra. Jäklar vad mörkt det är! Ja, det är skitmörkt. Här framme är hus. Kanske ska dra dit första. Där kom den där. Investigate the church. Okej. Okay. Ja, där framme är en kyrka. Går det pinga i detta eller? V, nej. Okej, det lyser något där framme. Ja, de ser oss. Huka, stäng lampan. Stäng lampan. Var är det? Är de hela vägen längst fram vid kyrkan eller? Jag tror det. Ja, där ja. Där var någonting. Stäng lampan och öppna dörren. Borde croucha. Ja. Om man sett oss. Eller inte croucha, jag menar. Ah, det är två stycken. Ja, okej, den har sett mig. Ja. Ah! Det är så snyggt. Det är det verkligen. Det ser ju hur coolt ut som helst. Ja. Alltså det är bara ammo i allt alltså. Ja. De skott man skjuter på, de får man typ tillbaka. Ja, men det är ju typ så. Här, loot 20, weapon, collectibles. Mm, coolt att det står typ vad som finns här. Med. Ja. I Boholmen Church. Explosive gas tank. Lockpin hairpin här inne. Det tar vi. One skill point. Så. Now we're talking. Nej, du puttar bort mig. Du knuffas ju som fan. Okej, skill pointen. Vad var det vi hittade i? Skills. Support, okay, combat. Ska vi köra en av varje då? Att vi kör en... Mm. Hipshot accuracy, reload speed. Ah, survival tech. Spotting intel, chemist. Mm. Det finns support, survival tech och combat om vi ska köra en vasing. Mm. Throw accuracy. Den vet i tusan. Blanking, healer, enemy marking. Jag skulle kunna köra tech. Men kör hårt och kör combat då. Ja, nej, jag kunde inte köpa den. Kost en. Jag har inte fått en skill point än. Det är nog för att du fick kill på dem där. Ah, okej. Okay. Kör aim speed. Level up. Vi ska leta dala hästar här också. Ja. Silencer! Va, jag fick ingen silencer i den dålen. Inte? Till pistolen. Ja. Nej, det var tomt i den. Jag undrar hur man fixar det, om man måste hitta någon crafting bench eller något. Makeup underliner! What? Jag fick pants. Punk pants, red and white. En, här var en sån. Vi får nog kanske lite olika loot i de där. Ja, men kanske. Massa kuddar i kyrkan. Pants, jacka.
Skor och mössa. Ja, jacka. Det är olika här. I dem då alltså. Makeup, star. Nice. Gloves med, vet du. Oh, fingervantar. Och här var något bakom här. Gas tank också, för mig i alla fall. Nice. Vad får jag där då? Emergency sample kit. Health okay. kit. Tar du vänster, tar jag höger, ser vi. Hojta om du hittar något. Eller så kommer vi upp tillsammans säkert. Det, ja, det gjorde vi. Take the radio. Oj. Rifle scope var det den där. Men varför får du massa sådana coola grejer? Jag får ju inte in något sånt. Men däremot så hittar jag en hel pump action semi. Nej, du skojar. Oj. Let's go. Du skrämmer livet ur mig. Den står högst upp ifall du hittar samma. Jajamän. Let's go. Se om man ska man binda den nu på en knapp då, eller hur är detta? Ja, jag tror. Nej. Man fick upp den som primary. På trean har du pickadollen som är secondary, och på ettan har du pumphaget. Ah, jag tror inte de är bindade för mig, det är det. Nej, men de är inte det. Det ser inte ut som att de är det heller. Eller vad ska jag säga? Om du trycker på i där så ser du den börjar på 4. De första är ju 1, 2, 3 ju. Hörde du hela ringklockan där eller? Jo tack. Oj, man kan ta fall damage i detta också. Precis som i Fortnite. No. Då vet du hur man gör. Ja, jag har koll på läget. Yeah. Alltså jäklar om man springer snabbt där inne. Ja, det gör man verkligen. Men kan man kolla loggen härifrån typ hur... Vi skulle ju hitta massa precis på, just på detta stället. Typ. Log. Mission sa jag här. Search the church for anything of interest left behind. Okej, okay, jag trodde vi hade sökt i kyrkan. Den har jag klarat. Search the church for anything. Men däremot investigate the church har jag inte fått. Jag har inte fått den. Only the host will have the mission progress saved. Okay. Men har du Break of Dawn och Old Bettan också? Nej. Men va? Jag har... Vart hittade du något av interest som inte jag gjorde då? Find Old Bettan in the church. It appears someone hid their family weapon for their son to find. He left the weapon called Old Bettan in a secret place they both know about somewhere in the church. Det måste ju vara hagelbrakaren vi har. Men frågan, för jag har inte klarat det, och den heter inte Old Bettan. Jag tänker om den skulle vara döpt till det liksom i längst ner till höger. Ja, just det. Just. Ja, det fanns det här, whiteboard message. Vi har gått till Stenhaga gård för att möta upp Anderssons. Gå dit, Johnny. Closing the door. Men det känns ju inte som att det är mer här. Nej. Locate Stenhaga farm fick jag nu också. Är det du som spelar? Ja. I'm playing. Okej, okay. Måste man stänga av den där eller kommer vi få hit alla nu? Jag hör inte den längre. Fast jag är utomhus i och för sig. Alltså. Jag är uppe i tornet nu. Jag tycker jag har letat allt här, men får inget. Jag kollar lite utanför nu för att se om vi hittar något i de här små skjulen. Ja, det kan ju vara så också att den räknar utanför. Väska var det här. Ammolo. Shotgunbuler. Shotgun. Shotgun. Jo. För jag tänkte om den var gömd då, Old Bettan någonstans utan. Just det. Det kan det ju vara. En gravplats. Ja, det är fiender. De märkte oss lite grann. Till south. Ja, där nu. Okay. Två stycken. Här står postbilen.
finns något i postbilen. Så jag diggar när det är så här typ apokalyptiskt. Oj! Jag tryckte på take all och dubbelklickade. Sorry. Jag blev rädd bara du skjuter och det var på andra sidan kyrkan. Och de märkte oss också. De märkte oss. Du då? Jag tror det. Japp. Jag missade. Oh! Ah, the hell! Jag trycker fel. Det där är farligt. Dem. Just lootningen är lite buggad skulle jag säga. Faktiskt. Ja. Den känns lite konstig. Hairpins. Silencer. Oh, här är ett korps. What? Det är en snubbe här som ser ut idag. Han sitter med halva ryggen in i bilen. Coming. Oh, jäklar. Han ser inte ut att må så jäkla bra. Han hade bara aid kit. Ja. Okej. Okay. Hey, riflescopen hittade jag nu. Nice. Det var ju tur det. Det ville jag med. Hur får man dit sånt då? Sidearm. Vi kan inte sätta en silencer på en Agelbak. Nej, precis. Men på en pistol borde man väl kunna, va? Oh, du. Där hittade jag silencer. Fast det står hunting rifle silencer. Så det kan ju vara att det inte går på pistol. Så, nu kan jag sätta en skill point. Men loggen. The farm. Locate sten. Okej, nu har jag fått church. Nu har vi det. Hunter och intromission. Alltså jag har break of dawn, jag har sanctuary och old bettan också. De har jag fått. Ja, ah, de är mörka. Ja, det kanske är att de är klara då. Ja, det är det. Jag tänkte att de inte var färdiga då. Har du fått the farm? Mm, the farm och the hunter har jag nu då. Mm, samma här. Då är frågan. Då gör the vi så här tycker jag, skägget. Att vi avrundar detta avsnittet. Det låter bra. Tack så jättemycket för att ni har kollat på denna video. Glöm inte att lämna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på både mig och Skäggfobi. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej! Hej, hej!